Wine lovers, Friday, fredag, afternoon, nu är det lunch, nu är det bag in the books time. Casual forte, collezione, campistorto, rosso veneto. Här snackar vi en italiensk muskel, en sorts ridande polis som kommer in och fullständigt våldtar smaklökarna och exploderar i en fullständig orgasm och smaker. Vi kan anamma och säga skål. Åh, fy fan vad gott. 498 spänn. Bara köpa.